Hej Lotta. Hej Thomas. Vad betyder jämlikhet för dig? Jämlikhet betyder för mig att alla oberoende hur de rör sig, varifrån de kommer, vem de älskar, har möjlighet att delta i samhället och är då i idrottsverksamhet också. På det sättet som de önskar och vill. Och genom att anpassa verksamhet så kan vi få det mer jämlik. Hur främjar ni jämlikhet i Vi också-projektet? Vi främjar det på många olika sätt, på ett brett plan kan man säga. Vi främjar det genom att komma med svenskspråkig material, men också genom att komma med utbildningar till föreningar så att de får mera kunskap och på det sättet kan öppna upp sin verksamhet för mera mångfald. Så det är det, på det sättet som vi försöker främja på det. Hurdana problemområden har du mött på i ditt jobb? Jag har mött sådana problem att man till exempel inte är medveten över att hur lite information det finns på svenska om då anpassad motion och vad man kan utöva det i sin kommun, men också om paraidrott. Och överhuvudtaget utbildning på svenska är sådana som stora problemen som gör också att den svenskspråkiga paraidrotten eller anpassade motionen står mer stilla än den finskspråkiga. Så det är kanske de största problemen. Hur kan man främja jämlikheten i Svenskfinland? I framtiden kan vi främja jämlikheten på det sättet att vi jobbar över språkgränser ännu mera. Jag ser att organisationer och idrottsföreningar borde jobba över språkgränserna. På det sättet också få utbildningarna både på finska och svenska så att man inte kör bara på finska och sen först på svenska. Och överhuvudtaget arbeta mer med Norden. För därifrån får vi materialet på svenska också. Tack för intervjun Lotta. Tack Thomas att jag fick komma.